Yes. Jag har byggt ett litet hus där ute. Fast nu är det rätt djupt nere. Jag också. Japp. Det vore nice. Jag har precis fått en pickaxe av dig och den är grym. Jag hittar lapis i alla fall. Och jag hittar även redstone. Okej. Hoppas jag inte får lava i skallen. Se vad jag är på för nå. Det stod där. 10. 10 är jag på. Nice. Ja, men inte det ravinen som vi sprang i, eller? Där jag varit och kutat förra gången vi spelade. Hittade inget intressant direkt. Jo, jag hittade massa järn, men det la jag en kista. Jag har typ 40 järn nu, som är smält och klart. Förutom mitt järnhusdjur som jag fått av dig. Idag har jag tyvärr inte så mycket tid att spela för jag ska gå bort. Edvin kanske fortsätter sen. Vi får se. Nu hittar jag järn i alla fall. Järn och där hittar jag mera redstone. Ja, det känns bara som att det är en tidsfråga innan lava ramlar ner i skallen på mig, men inte den här gången. Det är ganska mycket kol här. Kol. Allt möjligt. Möjligt skräp men jag har inte hittat med. Jag har inte hittat någon något av stort värde direkt. Så, nu ska jag gå upp. Så ska jag gömma mig lite skräp. Nu börjar Skype strula för mig. Japp, där var du. Jo. Åh, vatten. Jag fick vatten här. Det kan vi... Jag stänger här så. Men det finns vatten här bakom. Det är en sjö här bakom. Var det här jag skulle... Jag står i vägen, jag står i vägen. Nice.
Nice. Me like redstone. Jag snodde all redstone. Du har lite lapis där. Oh, diamond. Oh, yay, yay, yay. Japp, trivs jag. Wow. Gjorde den. Det är den creeper där borta. Ska gå och hälsa på den. Det är två. De är tvillingar. De är tre. De är trillingar. Pau. Jaha, ja, det där golvet var ju lite småfarligt. Det får jag väl hålla med om. Så vi fortsätter rakt fram istället. Skit i ett hål, en dyngstad. Vad sa du? Ja, jag minar på rakt fram. Jag följer vår gamla överenskommelse här. Jag är igenom till någonting. Japp. Nu ska jag ta min diamantspade. Yay. Digmaster. Den här är det draget. Du håller på med black magic på dina grejer. Ja. Kolhuvud, du hittar järn. Lyx. Välkommen till järnåldern. Nu är snart min den här pickaxen död. Ska jag köra slut på den eller? Så. Jag har slängt den åt dig. Ja, okej. Okay. Jag tog den själv. Kan man se det? Det var som tusan. Jag har lärt mig något nytt. Jag är berikad. Så. Och järn verkar helt ointressant för härn. Då tar jag det då. Jag gillar järn. Gissa så mycket cobbles och grejer. Det är så här, jag har lite. Äsch, jag hade inte så mycket. Fem. Japp, nu hittar jag en massa järn. Nu är jag fantastiskt lycklig. Ja, jag håller på att mina järn. Jag kan inte gå förbi järn utan att ha det. Så måste jag gå och slänga lite skräp för att nu är min inventory bra full. Här, alltså. Hur var man, vilken knapp var det för att slänga allt på en gång? Fanns det en knapp? Då måste man trycka. Kontroll-Q var det. Slängde tre stackar. Jag hade så räckte ändå, tyckte jag. Precis. Det vore sunkigt. Nu kan jag köra i typ 2 minuter till bara idag. Jag har jätteont om tid idag. För jag ska inte i stan.
Och det är trist, för det här var rätt roligt. Men jag får ju köra bil i regn, precis som det var roligt. Jag har precis fått veta att snöar uppe i Söderhamn, där var det 2 decimeter snö. Årets nyhet. Ja, inte direkt, men jag jämfört med oss, för det här är det typ blött. Jag var ute och sprang några kilometer för en 20 minuter sedan, eller en halvtimme sedan. Och det bara regnade på mig. Så. Du, kolla där borta. Det står någonting i guld där, kom. Vi går och spöar skit i den, jag ska bara ta fram ett svärd. Det är ett bra sätt för mig att avsluta. Det är att slå ihjäl. Ja, men det var en guldfärgad sak där också. Den försvann. Dö, ditt eländiga skelett. Tack. Det var lite synd. Bad to the bone. Yes, fast jag vet inte, jag hittar den inte upp, men jag följer dig. Du får vägvisare idag. Jag ska bara käka en mushroom stew. Jag springer, jag springer, jag springer. Ja, jag sprang fel. Eller är du uppe här? Nej. Du har också gått vilse, erkänn. Vi har byggt en katastrofal. Jag byggde en lång trappa i förrgår, eller när vi spelade på den här banan förra gången. Och den måste vi hitta igen. Jag tror det. Det känns som att jag är på rätt spår i alla fall. Studs, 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 där var han. Ja, kolla mitt hus där uppe innan vi stänger av. På 80-talet gick det en serie som heter ju Svampen, där han sjöng att jag vill bo i en svamp annars får jag kramp. Och den tänkte jag på när jag byggde det här huset på svampen. Det är min minikoja. Och här trivs man. Jag måste tyvärr avsluta nu, så jag får titta på dig i... Okej, då får vi skynda oss. Vart är du då? Du är där borta. Klick. Var är du då? Okej, men det har jag inte tid med nu, jag måste gå där. Så att jag tackar för den här tiden idag, och så hoppas jag att jag kommer tillbaka till den här banan.